Nu är vi nere vid ån här och idag så ska vi köra det mest klassiska fisket. Vi ska köra gäddmete. Får vi se om flötet sticker här, det här är så spännande. Det där kommer ta lång tid innan det klipper här. Gäddattack Edvin, vad var de med på hugget? Tog ordagrant efter 1 sekund. Det här trodde jag verkligen inte. Vi ska faktiskt göra någonting som jag i stort sett aldrig har gjort tidigare. Och det, som ni förstått redan, flötesmete efter gädda. Vi ska gå från land och sen ska vi titta på ett flöte. Och sen när det dyker ska vi veva in och sen så ska vi drämma till allt vi kan. Ja, fisk Edvin! Riktigt niten, stor och trycka in krokarna i gäddkäften på stora gäddor, förhoppningsvis. Men jag var här och gjorde det för ungefär 2 veckor sedan och då fick jag 2 stycken 90 cm gäddor på 2 timmar. Men vi saknar någonting för att börja fiska. Har du någon aning om vad det är för någonting, Edvin? Ja, vad behöver man när man ska gäddmeta mer än ett flöte och krok och där? Vi måste ju ha fisk, vi måste ha betesfisk såklart. Så nu kommer vi till höjdpunkten på det här fisket. Vi ska fiska mört! Vi är på ett bra mörtställe som ligger precis bakom oss här. Slita upp lite mört, björkna i vitfisk bara. Och sen ska vi ta oss till de riktiga gammelgäddställena istället. Vi har inte så mycket tid nu innan det blir mörkt den här kvällen. Så vi ska försöka skynda oss lite och bara liksom, försöka slita upp så fort som möjligt. Så vi kan få i flötena. Det lättaste man kan göra för att fånga mörter så fort som möjligt, det är att köra ett vanligt metspö och köra med maggot som bete. För de sitter kvar länge på kroken. Och mörta gillar maggot liksom. De är små fina larver så här. En röd och en vit. Så blir det klassiskt det med hilo eller så här rödvit. Vi ser om det är någon mört hemma här. Eller brax eller sutare. Eller, alltså, vi tar allt. Vi tar vad som helst. Men nu var jag inte riktigt på rätt djup där. Har lite för djupt på. Ja. Där satt den. Vi skulle ha mört. Inte pinne. Smackar ju på i alla fall. Flöt och stack ju. Vad är det med oss idag? Vi har blivit ringrostiga på mörtfisket. Hur kommer det gå med gäddfisket om vi inte ens kan fånga betesfisken? Det kan jag mött som vi är ringrostiga på. Gädda sätter ja, jättebra på gäddmete som vi typ aldrig har gjort. Nej, fail här. När vi stått här typ 10 minuter högg inget. Vi måste byta ställe. Vi kan inte stå här. Då kommer det inte bli någon gäddmete idag. Kommer det bli blankfiske. På det här stället så har vi fått mycket mört innan. Så, alltså vi är på samma ställe faktiskt. Men vi är på andra sidan. Men det är djupare delen av den här lilla viken här. Det blir ingen video. Vi skojar bara skit i gäddmete. Ja, nej. Du får inte missa den när den hugger, Edvin. Tyst Tobbe. Tyst Tobbe. Kommer nu. Om du är tyst så kommer de hugga här nu. Ja. Och det är bra. Det är en gris. Vad är det här? Är det mört? Björkna. Ja, men det funkar väl? Ja. Det är som ett litet björklöv, typ en liten brax kan man säga. Kul, fint, härligt Tobbe. Nu ökar vi här nu. Där. Nej. Det där var ju typ en gädda Tobbe. Det såg ju tungt det var på spöet. Ja, men du behöver inte fiska gädda sen. Nej. Nu, detta är bra betesfisk. Bra Tobbe, Möttvall. Edvin hade väldigt djupt på. Han ville fiska nära botten. Då ändrade jag så jag fiskar bara precis under ytan. Ja, okej, inte precis under, men typ 50 cm under. Och då kom mötterna. Bra Tobbe. Nu då. En sarv. Nej, björkna. Det gör inget. Den tar jag. Gör det. Nu måste vi skynda oss här. Nu fyller vi upp pinkan så ses vi när vi är färdiga. Det gör vi. Alltså vi blev oroliga där. Vi fick ingenting och sen så bara fick vi 2 snabba och sen ingenting igen. Men nu från ingenstans så bara börjar jag slita på löpande band. Alltså nu har jag nog dragit typ 10 stycken här. Så nu sticker vi Tobbe. Skynda dig. Nu skiter vi i det här. Vänta, jag måste bara ta en till. Nej, vi har inte tid. Okej, jag får ge upp. Och nu sticker flötet va? Nej, vi sticker nu. Spring Edvin! Men spring själv då nu. Ja, hej! Nu kör vi ju inte precis med den ultimata utrustningen utan vi kör med det vi hittar hemma. Det fungerar till att börja med, hoppas vi i alla fall. Vi märker det under tiden. Det är bara mitt vanliga gäddhaspel. Jag tycker det är lite bättre med gäddhaspel när man ska gäddmeta. Vad du egentligen vill ha är ett långt haspelspö. Typ ett karpspö som du verkligen kan pressa och göra ett bra mothugg med. Men den här får duga, det är ändå 8 fot och kan ta upp till 110 gram. Och sen så längst ner här så har jag knutit på en vanlig tafs. Och sen så är den lång tafs så att inte gäddan tar och klipper flätlinan. Har jag en pärla som skyddar knuten, ett bly, 30 gram. Flötet är på 34 gram. Och sen ska jag bara ta och sätta på fisken och kasta ut. Och djupet här är väl ungefär... Jag skulle tänka mig att vi fiskar ett djup här
som är cirka 3-5 meter kanske. Och då så har jag ungefär så betesfisken simmar på ungefär 2 meter ner. Här har vi en liten björkna som någon av oss fiskade upp innan. Så då tar jag bara och sätter första kroken här. Sätter jag i ryggen, och för resten så rekommenderar jag inte att köra med nylonlina när man gör en sån här tafs, utan det är bättre med stål eller titanium. Men nu hade vi inte det hemma och vi hann inte fixa, så det får duga med nylon också. Så en uppe där i ryggen och sen så en här vid bröstfenan heter det. Tar man och kastar ut, jag vill ha den här. Det här blir jättebra. Och sen så tar man och kollar så att bromsen är stenhård. För när det väl hugger en gädda, då ska man, som sagt, som jag sa i början, veva och sen ska man ta i så hårt man någonsin kan. Som nita gris. Men ska vi köra då, Edvin? Vi kör! Nu ska jag rigga upp mitt spö också. Sen så kör vi på riktigt. Nu tar vi en gädda, Tobbe. Eller 2. Eller 3. Eller 5. Eller grejs. Första stället här verkar inte ge någonting, men eftersom vi inte har så mycket tid kvar nu så kommer vi göra förflyttningar rätt så tätt. Alltså vi kommer fiska av snabbt här och köra lite running and gunning här och se om det är några aktiva gäddor på platsen här. För här var inga aktiva. Nu går Tobbe ner vidare i ån där borta. Själv så gick min betesfisk in i strömmen och åkte in i en stock. Så jag sitter fast här. Det var ju inte kul. Jag trodde ju jag skulle få gris här ju. Men nej, jag bara fastnar. Under tiden som Edvin sitter fast där och kanske behöver knyta om, så går ner lite här till en sväng som vi brukar kunna få bra med gädda i när vi spinnfiskar. Här har vi svängen och här blir det ett litet bakvatten och lite djupare. I alla fall där blir det djupare, här blir det lite grundare. Men just här har vi någon anledning fått en hel del fiskar. Så jag ska se om det är någon gädda hemma här idag som vill ha min lilla mött. Fick tillbaka flötet i alla fall, men inget mer tyvärr. Oftast när man fiskar så här på kvällen så tycker jag att det brukar smattra en hel del betesfisk och sånt i ytan. Men jag har inte sett en enda attack eller fisk eller någonting helt dött. Allt är helt stendött. Det är liksom inte en rörelse på ytan eller någonting. Jag fattar inte vad det är som händer. Men det känns inte som det är någon idé att fortsätta. Nej, klockan är rätt mycket och det börjar bli mörkt. Solen har gått ner och så att jag vet inte. Vi får komma tillbaka tidigt imorgon istället. Det gör vi. Så vi vevar upp och åker hem och taggar inför imorgon. Då hoppas jag att gäddorna är lite mer på hugget. Det får morgon- och förmiddagsfiske imorgon då. När vi gick till den här platsen som är lite längre upp i ån än vad vi fiskade igår, så såg vi mängder med mött som leker vid ett vattenfall ungefär. Så jag tror att det är nog en och annan gädda där uppe, så detta känns faktiskt hetare än igår när det inte var ett enda plask eller någonting. Så vad säger du? Ska vi bara kasta i sakerna snabbt och dra någon gädda? Ja, det gör vi, för nu är jag riktigt sugen här. Alltså gäddorna har ju följt efter mörten upp, alltså de borde ju vara här bakom nu. I bakvattnet där det är lite lugnare. Jajamän. För det är inte så mycket strömt. Jag är taggad. Nu ska mötten i vattnet igen. Nu Edvin. Det här kommer ta lång tid innan det klipper här. Jag tror det klippte. Det klippte! Skojar du? Va? Var var det landa? Det här kommer inte ta lång tid. Sa jag att det inte ska ta lång tid? Wow! Mötte bara flög. Du, det där är ju stor gädda, Tobbe. Shit. Det är 90 plus. Men hur ska vi landa den här? Ja, hur ska vi landa den här? Det skulle vi kanske tänkt på innan vi kastar ut och det small på en sekund. Ja. Det där var det sjukaste. Det där tog en sekund. Jag kanske kan få lite fisk då. Ja. Helskotta. Det är faktiskt längre. Boom! Okej, jag får göra så här. Det får bli lite parkour fishing style här. Är det parkour-dags nu eller? Alltså, jag hann inte ens att kasta ut mitt spö, Tobbe. Jävlar. Han drar eller? Ja. Jag hann inte ens att kasta ut min fisk alltså i strömmen. Jag skulle vilja kasta. Då börjar Tobbe skrika efter gris. Detta var ju inte det bästa sättet. Snacka om att den gäddan stod och väntade där. Ja. Här är det lite lättare att landa den. Jäklar vad den fightar. Kom. Oj. Gäddorna är busiga här. Nu är det 2 stycken trekrokar här i. Det är bara ta. Det gäller att verkligen inte tveka. Bestämma sig för att ta den. Då är det bara in med handen och ta den. Nu är den ju ful på den här sidan. Titta på första gäddan. Tog ordagrant efter 1 sekund. Men vill ni se något äckligt här? Vilket köttsår! Vad har hänt där?
kommentera i kommentarsfältet. Tar vi krok av den snabbt igen och sen så fortsätter vi, för jag tror vi kan få mer om vi har lite tur. Får du leverans med hookout. Tack så mycket. Och det är när gäddorna tar mörten så brukar de oftast svälja rätt så rejält. Och då är det jättebra att ha en sån här lite längre tång. Hookout. En hookout menar jag, en sån här M-bore hookout. Den har varit med om en hel del. En gammal trotjänare för mig. Nice Tobbe, första gäddan. Ja, men vi tar och släpper i den snabbt nu. Ja, det gör vi. För jag är så himla fiskesugen. Nu har jag precis hunnit kasta ut här, första kastet för dagen, men nu har det gått 1 sekund. Jag fick inget hugg som Tobbe. Men jag kastade ut på samma ställe, jag hoppas att det stod fler gäddor där. Han kanske hade det bakvattnet för sig själv där. Min första tanke var att här, men alltså, vad händer? Fastnar den i någon stock typ i strömmen eller det bara... Men sen så bara, nej, det måste vara fisk. Man nyter den. Gädda, tack Edvin! I kanten. Nu, jag kommer ta den. Jag har fisk! Nej! Släppte. Hade jag hugg här nere, ska jag kasta ut och sen så hoppas vi att den kan hugga igen. För typ så att jag missade den. Ja, Edvin! Det tog på direkten igen! Vad var de med på hugget? Sjukt att betet knappt ens landade i vattnet innan det kom en gäddhög. Ska vi landa den här inne då? Inte lika fin som förra, men ändå fin. Jävlar! Nej, lugna. Nej! Det var gädda, tack! Jag har väger mycket. Vänta, han måste ta av linserna. Titta mina skor här. Helt genomblöta av lera. Men titta här vilken fin gädda. Titta på ryggen. Den är grov. Det är den. Ska vi se. Så! Snabbt i igen då. Släpper bara i denna. För det känns som vi kommer få mer snabbt. Titta vad fint i detta vattnet. Hej då. Är du fiskesugen, Edvin? Jag är fiskesugen. Hoppas vi får en gädda här nere också. Kom igen nu då. Nu har jag den. Där. Fin igen. Alltså det är sjukt när de sticker så här. Det är sjukt när de sticker. Kom igen. Den är fin. Den är också fin. Och Edvin är nere. Han är... Jäklar vad de är starka. Edvin! 90 fisk! Det här trodde jag ju inte efter gårdagens. Och sen så, vi gick ner dit, lite längre ner. Och sen så var det dött, tänkte jag går upp här och testar, jag fick första fisken igen. Tog väl typ 10 sekunder denna gången. Men vad tusan! De bara ska ha dina mörta idag. Men titta vad tjock den är. Den där är grisig. Jäklar. Kom. Den är gris. Den är riktigt stabil. Det är störst idag. Kan inte längden. Jäklar Tobbe. Nu ska han upp här. Ta ihop. Den är lekvänlig. Alltså den vill simma. Den är lekvänlig. Han är busig ju. Och inte tveka. Jäklar vilken kondition. Vilken fin fisk. Närmare metern. Och 90 någonting. 90 någonting. Inte metern riktigt. Men titta här på ryggen. Det är sjukt flötesfiske vi har. Stockrygg. Det här trodde jag verkligen inte. Helt sjukt det här Tobbe. Det är så himla kul. Hej då med det, lilla gris. Fin alltså. Nu sticker han. Ja. Nu har jag fisk Tobbe. Han stack med flöte. Det här är ju sjukt. Ja, den är hyfsad där den. Jag ska se om jag kan landa den här. Jag har den. Den här är tjock. Den här har verkligen ätit upp sig. Min första idag. Alltså hur många har vi fått nu? Ja, jag har fått 4. 5 gäddor då? Ja. Alltså det här är så kul. Bara smackar ju till i mörten. Det var på en mört det här. Låg i strömmen där och flöt med och då bara pang. Ja,
Den här är riktigt fin. Men vi tar och släpper i det snabbt och sen så går vi till en håla här. Det gör vi. Ett riktigt hett storfiskställe där vi kanske kommer få en riktigt stor. Nu är vi framme vid den här djuphålan vi pratade om som är lite storfiskställe här. Och när vi går runt vid ena ån och flötmetar så flyttar vi rätt ofta för att vi nöter liksom inte ut gäddorna, utan om det inte hugger, ja, då flyttar vi. Och annars så kastar vi dit så hugger det på en sekund och då vet vi att fisken är där. Jo, men det är just det att idag så känner vi att verkligen gäddfisket är på G. Och då känns det inte som något lönt att nöta på dem. När de typ på varje ställe som vi går till så hugger de på direkten. Så nu kommer det väl inte dröja länge innan vi får en gädda här också. Får vi se om flötet sticker här. Det här är så spännande. Det bara ligger flötet där och åker med den här lilla strömkanten här. Så bara pam! Kommer gäddorna. Alltså, de är på hugget idag. Kul! Men jag var en gädda i denna ån så hade man velat stå här. Du, det kan vara något på gång här. Den där vassen kan vara het. Ja, jo nu har jag en gädda. Nu har jag en gädda. Jag har en på här som busar med mig. Alltså han håller i fisken men han drar inte under liksom. Är den där? Ja, den är där. Ja, alltså vad konstigt, han bara busade ju med mig. Så är det Tobbe? Ja. Det var helt sjukt. Är den liten? Jag vet inte. Det är inte så liten. Ja, så liten. Jag ska inte säga att den är liten ändå. Yes! den var luring. Det ser ut som när man metar betesfiske och flötet bara guppade så här. Kul det här fisket är. Så kan det se ut alltså. Vi har bra snitt på gäddorna idag Tobbe. Grisflötesmeter. Man får ju sånt adrenalin när flötet bara dyker. Ja, det är så kul att se. Man bara, det sticker flötet. Nitar man då. Eller när man inte bara kastar ut så kommer flötet aldrig upp. Ja, eller hur? Nej, vi tar och släpper i den här och tar en ännu större för det här är Big Fish Place. Det här känns lite som det är ismeter men ändå inte. Du kastar ut och sen så bara väntar du på att flötet ska åka ner eller att det ska pingla till. Det är så himla häftigt när man bara ser att flötet håller på att guppa lite och så bara åker det ner och då har gäddan tagit det. Det är där, då får man adrenalin och sen vänta lite och sen så ska man bara nita. Och det är just som där, när man väntar, man vet att flötet är nere och sen så måste man vänta lite innan för att gäddan ska sluka. Det är då som man har som mest adrenalin och det är som roligast. Riktigt beroende. Vi borde göra detta fler gånger. Tycker ni att vi ska flötesmeta fler gånger så ser du att trycka på gilla-knappen och sen kan du också prenumerera för att inte missa de filmerna. Vi har försökt här på det djupaste stället här uppe på den övre delen ett tag nu, men det har bara releverat en. Egentligen ska man kanske nöta lite mer, men vi känner att vi vill gå upp på den där sträckan som det huggs så mycket på innan det blir mitt på dagen och gäddorna brukar bli lite segare. Så vad säger du, ska vi gå upp dit och ta några sista gäddor innan vi avslutar denna videon? Vi sticker upp igen för där var det ju gott om gädda. Verkligen. Vi drar. Kom igen nu, smacka till i grejerna alltså. Jävlar! Vilket hugg! Alltså, nu! Där! Du, den här kan vara fin! Den här kan vara fin! Det var sjukt hugg! Alltså jag fick ett stört hugg i bakvattnet här och den här är nog stor alltså. Den bara drar ju. Är den fin? Den bara drar ju. Seriöst? Den här måste vara fin. Den är fin, den är fin. Kolla grisen. Tobbe, den är ju jättegrisig. Och flötet bara pam där borta. Det var så sjukt och den är fin. Du, kan det vara metgädda? Den är asgrov är den. Jäklar vad tjock. Den här är helt brutal. Den här är helt brutal. Det här är största gäddan på gäddmeter för mig. Utan tvekan. Vad de är starka. De är så sjukt starka nu. När vattnet börjar bli lite varmare. Nu ska jag ta den här. Om jag kan. Men du, den här är en stabbgris. Gör det. Av rang. Kom hit! Jag håller på. Den är helt galen. Jag typ mjölksyra i armarna alltså. Nu har jag den. Nej! Säger jag. Nu har ni ingen chans längre. Ja! Jag har den. Du, den är stor som gris, Tobbe. Jäklar. Den är skitstor alltså. Och astung. Den här måste ju väga. Vilket fiske. Ja, vi får väga den snabbt i så fall. Ja, vi måste väga den här. Den här är så grisig. Perfekt krokar i mungipan här. Den är så grisig. Dags att väga. Vi har nollat påsen här på vågen. Nu ska vi se hur stor den är. Alltså jag tror att den är riktigt stor.
8,12. 8,12 alltså. Det är fint Tobbe. 8,12! En 8 kilo för gäddmeter. Way! Det blir en sista snabbtitt på den här. 8,12 kilo. 104 centimeter. Riktigt grisig flötsmetersgädda. Nu tar vi och släpper i den här Tobbe. Nice alltså. Riktigt nice. Yes! Vi gjorde rätt att gå upp hit igen, Edvin. Det var inte den där hålen utan det är på den här raksträckan som de hugger. Det är ju det, jag är skakig i benen nu efter den där gäddan. Det där fick adrenalin. Det börjar segt för mig och nu så bara drar jag en 8-plussare. Men det kan ju finnas fler sådana. Det kan det. Och en behöver inte åka hem så vi bara fortsätta kasta ut flötarna och så bara... Vi tar en större, det gör vi. Där! Fin jäkel! En till 90 fisk. Min tredje gädda över 90 centimeter. Men ser ni hur grov den är? Alltså titta teckningen på den också. Och jag har fått alla gäddor på samma ställe. Det är det där bakvattnet där. Det här är ju galet fiske Tobbe. Vi har galet gäddmeter. Vi har prickat helt rätt idag. Mötten inne, gäddorna efter. Och titta vilken grov. Alltså man får feber, man får darrningar. Det blir bara i med denna igen också. Vi tänkte ju att vi bara skulle köra ett kvällspass och ett snabbt förmiddagspass idag. Men alltså vi kommer ju fortsätta. Det hugger ju hela tiden. Mitt på dagen. Klockan är typ 1-2. Ja, nej, 1 tror jag. Nej, det är bara att fortsätta hugger. När det är sånt här bra fiske, då vill man inte sluta. Hur lång tid kommer det ta för mig att få en gädda här? Ni får skynda er och skriva i kommentarsfältet innan den hugger. Och där, 1-2. Ja! Fisk, Edvin! Fisk! Ja! Den är fin! Det är en 90-fisk eller? Ja, det är det. Det är ju det. Vad Så- sjukt, du får bara 90-fiskar där borta i bakvattnet. Efter 5 sekunder. Ja, allihopa. Nu sa jag att jag tänker inte gå igenom det där träden igen, så jag ska hänga ut mig över kanten. Så håll i dig Edvin, eller håll i mig. Ja, jag kan hålla i mig så får du sköta dig själv. De är ju starka. Vad gör du Tobbe? Du kommer ju åka i nu. Jag puttar i det istället. Jag har den. Har den? Ja. Du kommer inte upp. Nej, du Stor. får bara. Det är 90-fisk. En till 90. En till 90. Vad är detta? Vad är det som händer? Det här är ett drömfiske. Den är kompakt också. Den är grisig är den. Det finns inga ord till att beskriva hur kul detta är. Det finns inga ord. Ett tips är att kör inte med så här nylon 1,1 mm när du ska gäddmeta och få så här mycket gäddor. För jag får knyta om 2 gånger och nu måste jag knyta om igen för den är lite uppskavd. Så detta var inte bra. Stålvajer är det som gäller. Stålvajer eller titanium. Detta tar tid och jag vill fiska. Nu ska jag ta en gris istället här då. Gör du det? 90-fiskhålan där uppe nu. Nej, där får du inte gå. Jo, där ska jag gå nu. Han tog ytan! Där! Nej, jag släppte! Han tog ytan, Tobbe! Fisk! Nej! Jag nitade grisen där, Tobbe. Det är ju så, man får inte alla. Nu går han. Jajamän. Jo, nu är det gris. Nej! Alltså den var så jävla stor, Tobbe! Alltså jag skojar inte! Ja, den var helt brutalt stor! Så du? Den här stångar! Kar ut ihop! Det är ju rätt stabil där, Tobbe. Den är stor igen! Det är ju gris! Du, den där är inte liten. Kom igen, kan jag ta den här direkt nu utan att den ska busa? Den sitter inte jättehårt, men den sitter ändå bra. Ja, jag har den. Kolla här. Kolla, så. Jäklar. Ja, den här är så tjock. Den är helt sjukt stabil. Jäklar. Du, det här är kraftpaket. Det är 7+. Det är 7+, alltså närmare 8 igen nästan. Den är så tung den här. Den förra hade grov rygg, men den här har grov rygg och mage. Kolla ryggen. Ja, och sen magen. Jäklar. Ja, den är helt, alltså att man kan få såna här stabbiga gäddor. Tobbe, det här är drömmeter. Drömmeter var det. Jag är helt färdig nu. Vilken gädda? 7,6
68 kilo och bara 97 centimeter. Alltså vilka stabbgrisar jag drar till med. Det är fruktansvärt bra det här och det är så kul så jag är helt så här adrenalinfylld och extas och allt möjligt, möjliga grejer. Jag kan knappt prata längre. Det här har vi märkt med fiske, att fiskar man mycket så prickar man någon gång ibland helt rätt utan att man ens har tänkt på det. Eller att man ens trodde att det skulle hända. Och det trodde vi verkligen inte att vi skulle pricka helt rätt. Vi trodde vi skulle få 1 eller 2 gäddor så vi bara kunde göra en snabb flötmetesfilm. Men det blev så mycket bättre. Det blev typ drömflötmeter efter gädda. 5 gäddor över 90 centimeter och 1 över metern alltså. Jag vill flötmeta mer. Jag med. Så glöm inte klicka på like om ni också vill se mer flötmeter. För det här var ju himla skoj. Och prenumerera så ni inte missar den filmen. Och se också till att följa oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Ha det bra alla flötmetare där ute. Tja!